Hej! Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det onsdag. Och idag är en lite speciell dag för att jag och den här lilla tjejen ska iväg och fota hos Intense Equestrian. Eller fota med Intense Equestrian idag. Så det ska bli jättekul. Vi ska till Göteborg Horse Park och fota där. Så att det ska bli väldigt, väldigt kul och jättespännande. Den här morgonen har varit lite stressig för jag har haft skola. Fick jag gå lite tidigare från det. Nu är det egentligen bara några minuter kvar tills jag ska ta på henne grejerna och lasta. Så ja, jag tänkte att ni kan få hänga med lite grann. Jag kanske inte kommer kunna filma jättemycket, men ni kan få hänga med lite. Så blir det någon variation. Så. Elise är nybadad igår. Så hon är fräsch och fin. Vita ben. Och manen är nytvättad. Sen, alltså det här, alltså på riktigt. Nu har det i alla fall kommit lite stubb så att det kommer väl växa ut om ett halvår kanske. Eller vad tror du, Elise? Mm. Så nu ska jag slänga på ett... täcka och sen så ta på en lite skydd och sen så är vi väl redo. Så där. Då har vi ett väldigt bra transporttäcke på från Horseware som har nät så för flugor. Sen åker hon med faktiskt boots och vanliga benskydd för att hon gillar inte alls att ha något bak, så att hon får väl göra det då. Och sen så har hon ett par transportskydd. De matchar inte jättebra till täcket, men ja. Man kan inte ha det matchy everywhere, eller hur? Elise. Nej, hon är trött. Eller ja, det är rätt varmt. Så hon kommer nog vakna till sen. Hej Elise, vart är du? Ja, nu är vi framme i alla fall. Och det är ju aldrig tomt här. Det är alltid väldigt mycket transporter när man har varit andra gång. Där har de väl någon galoppstall eller uppstallningsplats. Men det är nog galopp idag tror jag. Det är en massa galopphästar där borta. Hoppas att jag slipper dem. Och sen tänkte jag kan gå upp här. Så här ser det ut. Då är det stora banor där. Som man brukar ha tävlingar på. Lite gräsbanor och sådär. Men Göteborgs galopp ligger väl någonstans, jag vet inte riktigt exakt var det ligger, men det ligger väl på andra sidan någonstans i alla fall. Så att, ja. Så där då på den stora ridbanan ska vi rida. Så, det är lite blåsigt och skönt här idag. Men jag ska ta på mig lite kläder, jag kan inte lämna Elise här. Så jag ska ta på mig kläder och sen tror jag nog att de är på väg. Där. Det blev inte mycket filmat på fotograferingen, men jädra det gick undan och vi, ja, det gick jättebra i alla fall, det var jätteroligt och vi var ju på Göteborg Horse Park som ni såg och filmade, tog lite bilder på olika schabrak, huvor och typ såhär namnbrickor och sånt, så det blev nog väldigt fint. Ja, ni får hålla utkik på Intense Equestrians hemsida. Eller nej, förlåt, Instagram. Så kan ni nog säkert se lite bilder där. Och sen även fotografen Frida Bergman kan ni också följa på Instagram. Men nu är jag hemma i alla fall. Eller vi är hemma, vi kom precis tillbaka. Det var skitvarmt. Alltså när jag åkte härifrån så tyckte jag att det var ganska kallt. Plus att när jag kom till Horse Park så var det lite blåsigt. Men sen så sprack det upp och det var typ så här 25 grader. Så hade jag på mig den här. Långärmat och svart och mörkblå ridbyxor. Och Elise blev också helt slut. Jättevarm och sådär. Men Så nu är det skönt att vi är hemma. Så jag tänker att jag ska fortsätta den här vloggen någon annan dag. Men jag tänkte att jag skulle visa lite av de grejerna som jag fick för, som tack för fotograferingen, för att jag var med. Så här hänger de nya schabraken som jag fick. De hänger lite på tork för att de blev lite svettiga när jag hade dem på ris förut. Så det här då, vi kan ju i och för sig börja med det här. Det här har jag i blått också. Så nu fick jag det i svart. Och de här schabraken är liksom tunna och bra och de ligger precis där de ska, så jag älskar dem. Och sen har vi loggan här. Och det här är ju det här schabraket är från deras näst senaste kollektion. De har gjort en ny kollektion som har lite glitter på sig. Så jag fick också det här svarta. Och då är det ett, ja men typ lite likadant som det, fast det är liksom silvrig kant här istället. På den här är det en brun kant. Så en silvrig kant och så är det lite, ja, lite glitter liksom. Så väldigt fint. Så tack så jättemycket. Ni får ursäkta ljudet i bakgrunden om det hörs, men här fick jag i alla fall 2 stycken nya namnbrickor. Och den ena då är i mässing. Och på den står det Elise på, och den passar perfekt till min martingale, för det är exakt samma färg på dessa. Så superfin. Och sen även en då som är silvrig, som har en lite mer oval bricka. Och så väldigt fint spänne. Så ni har väl säkert sett det andra smycket jag har som också är jättefint. Det är ju helt runt då. Sitter på mitt andra träns. Tusen tack till Intense Equestrian för den här dagen. Nu ska jag ta och äta lite tror jag. Eller nej, det ska jag inte göra. Jag ska, gud vad jag inte vet vad jag ska göra då. Jag har haft en väldigt konstig dag känns det. Men jag har typ inte hunnit äta någon lunch. Så det ska jag göra. Men först måste jag nog fixa lite i stallet och så ska jag släppa ut hästarna. Och sen, ja, nu är klockan typ 5, halv 6 tror jag. Så att det har gått en stund. Men jag avslutar vloggen för idag här. Så fortsätter jag den någon annan dag. Så troligtvis till helgen. Ja, välkomna tillbaka. Nu har det gått typ 1,5 vecka sedan jag filmade sist. Efter jag var och fotade med Intense Equestrian. Så det är midsommarafton idag. Och ni undrar säkert varför jag har såna här kläder. Och då undrar jag nej jag ska. Jag ska faktiskt idag, om ni kommer ihåg det så har jag pratat om att jag ska måla och fixa i ordning sadelkammaren. Så det ska jag göra idag. Jag ska städa ur den, dammsuga och tvätta rent så att jag kan måla imorgon. Så därför ser det ut så här. Och det är typ 28 grader varmt. Så att man är ju liksom inte... Så det är liksom inte så att man tycker att det är jättekallt heller. Jag ska visa er hur sadelkammaren ser ut nu. Och ni får ursäkta för det är ju inte städat. Jag har inte städat på länge bara för att jag ska göra i ordning den. Så att här så har vi här. Jag tänkte att jag skulle fixa i ordning ganska ordentligt så man får plats med alla grejer. För att typ såna här utetecken ska jag inte ha här inne utan jag ska ha dem bakom sadelkammaren. Så att jag ska fixa i ordning allting så att det liksom är lite bättre, ja, det är lite bättre yta. För nu ser jag att det är mycket korgar och sånt där på marken. Sen vet jag inte exakt hur jag ska få bort allting för att det sätter man hyllor så blir det ändå mycket plats. Men jag får se lite grann. Men vi ska i alla fall måla det här vitt. Så att det inte är den här fula träflisfärgen. Så det ska bli vitt. Och sen här i utsidan, jag vet inte om jag ska måla den vit också. Men det kanske blir så. Eller så blir det rött. För jag tänker lite att det blir kanske lite konstigt om det är vitt där och rött där. Så det kanske blir rött där också. Vi får se. Men nu ska jag som sagt ta och göra rent och fixa allting så att jag kan måla imorgon. För jag tror att jag kommer behöva blöta ner lite, spola av. Så att det är nog ingen idé att måla idag, det blir nog att måla imorgon. Men ja, kul. Hoppas att det blir någon förändring, det är alltid roligt med förändring tycker jag. stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got me missing you. When Så där är allt klart för att måla egentligen. Så att känner jag mig väldigt på det efter lunch, så kanske jag tar och målar idag istället, för det, jag bara torkade av väggen, det var inte så smutsigt jag trodde det skulle vara. Så att ja, men jag tycker att jag avslutar vloggen här, och så får ni se mer renovering och målning i nästa. Så ha en jättebra midsommarafton, för det är det faktiskt idag. Fast ja, den här släpper ju samtidigt. Men ja, ha det bra.